Vi är första brådet var en man i 60-årsåldern som du sa det ett flertal gånger av två personer i 20-årsåldern. Den ska ha skepp på Kungsgatan utanför Savoy vid 12:15 på natten till lördag. Två personer gick på platsen för misshandel. Må säga en undersöks av ambulanspersonal på platsen, men behöver inte uppsöka sjukhus, säger polisen. De två gripna personerna släpps på fri fot efter förhör. Ambulanspersonal, polisen är slagen, två gripna. Ambulanspersonal, polisen är slagen, två gripna. Det var utanför Savoy, det var utanför Savoy, vi kallar torget. På natten kallas åter polisen till Drottningtorget i Trollhättan, då det ska skett ytterligare bråk. Denna gång ska det ha varit två personer, båda i 20-årsåldern, som ska ha varit inblandade. Två personer gick på platsen för misshandel. Måste säga en undersöks av ambulanspersonal på platsen, men behöver inte uppsöka sjukhus, säger polisen. Två gripna personerna släpps på fri fot efter förhör. Ambulanspersonal, polisen är slagen, två gripna. Ambulanspersonal, polisen är slagen, två gripna. Det var utanför Savoy, det var utanför Savoy, vid Kalletorget. Natten kallas åter polisen till Drottningtorget i Trollhättan, då det ska skett ytterligare bråk. Denna gång ska det ha varit två personer, båda i 20-årsåldern, som ska ha varit inblandade. Två personer gick på platsen för misshandel. Måste säga en undersöks av ambulanspersonal på platsen, men behöver inte uppsöka sjukhus, säger polisen. De två gripna personerna släpps på fri fot efter förhör. Ambulanspersonal, polisen är slagen, två gripna. Ambulanspersonal, polisen är slagen, två gripna. Det var utanför Savoy, det var utanför Savoy, vi kallade torget.